Hejsan allihopa, detta är Simon Lucetti. Välkomna till mitt kök. Eftersom det var många av er som tyckte att det var kul när jag gjorde en kaktusgurka och gav förslaget att jag borde göra fler pusselvideos, så tänkte jag, ja, varför inte? Så välkomna till Simon Pusslar, eller något. Vem vet vad den här serien kan ha för effekter? Jag kanske blir castad till nästa säsong av Äntligen Hemma. Jag vet inte. Idag tänkte jag i alla fall prova på fenomenet pancake art. Ni har sett dessa videos bli delade på Facebook. Det är folk som gör helt sjuka typ konstverk av pannkaksmet. Så ja, och rita är ju kul, så ja. Det ni behöver för att göra pancake art är ju pannkaksmet och ett stekjärn. Och även någon sån här liten tubgrej, tror jag. Jag tvättade om någon sån här hudproduktsgrej som jag fått i någon goodiebag någon gång. Så att jag vågar inte äta min pancake art efteråt. Men det känns som det kan underlätta att ha en sån här jävla... Så ja, let's make some pancakes, mate! Det ni behöver för att göra pannkakor är följande. Mjölk, ägg, mjöl. Och om ni ska äta dem, lite salt. Börja med att köra ner 2,5 deciliter mjöl i en bunke. Efter det kör ni 6 deciliter mjölk. Sen rör ni om, så in i helvete. Ett tips är att ha en elvisp, men det har inte jag, så... Ja, när ni har rört om sig in i helvete kör ni 3 ägg. Och sen rör ni om sig in i helvete igen. Jävulen! Kommer ha såna jäkla biceps! Och sen rör ni lite salt på det. Så, det blir bra. Time for some pancake making. Ja, nu ska jag väl göra det här, I guess. Vad fan ska jag göra nu då? Vi börjar med något lätt. Men det ska jag väl typ. Så man måste vara så jävla snabbt. Det blir mer en bläckfisk än en dödskalle, men okej. Okay. Nu jävlar ska vi se. Kommer jag kunna vända den nu då? Nej, nu gick... Åh, det blir ögat helt jävla fakt. Det blir ju inte alls som det jag sett på internet. Det här är ju... Ja, det har ju formen liksom, men den är ju inte... Den får ju inte olika nyanser, som ser precis likadant över hela, förutom typ här. Happ, jaja då. Möje smör på den jävla kvar. Nu jävlar ändå bara. Nu sätter jag den här. Jag vet ju inte hur man gör. Det här blir ju... Fan, nu är ju näsan jättebränd. Ingen fara, det fixar vi. Så, nu ränder vi den här jävla snart. Nej, oj, nej. Varför gjorde jag så? Det var jättedumt. Jaha. Jag vet inte vad jag ska säga. Det går inte riktigt som planerat, känner jag. Det blir ju ingen jävla skillnad alls. Allting är ju bara helt jävla... Här blir lite ton. Och så blir ju näsan bränd. Men i övrigt så är det faktiskt att det är bara... Jag ser exakt likadant ut på hela. Nu tar jag det sista och gör en gubbe bara. Fan, vi hoppas att jag sätter sist här nu. Det hade ju varit jävla grunt. Nej. Whoops. Är du lite fin ändå? Titta! Alltså med tanke på hur dödskallarna ser ut så... Men man ser munnen, ögon... Ja, det här blir ju lite... Nu tar vi bort den lilla tumören som man fick där på pannan också. Så... Jag kör mig ändå nöjd! Ja, det där gick ju som det gick. Pancake art. 4 av 5 toes. Svinkul. Tack för att du har tittat. Glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det, för då blir jag glad. Vill ni se mer pusselvideos så kom med tips i kommentarerna på pussel ni skulle vilja se mig göra. Det kan vara vad fan som helst. Så får ni ta hand om varandra, Kings. Så ses vi när vi ses. Hej.